Hej på er alla människor, det här är senaste nytt från fabriken. Jag vet att ni undrar vad vi gör, hela vår mailbox är proppad med frågor. Vad gör ni? Hur går det med produktionen? Håller ni ackordshöjden? Ja, kort sagt, hur går det? Har ni full bemanning? Har ni behövt säga upp människor? Eller vad har hänt? Det har inte hänt så mycket mer än lite känsledighet, lite sjukdomar, lite annat smått och gott som alltid händer i den här världen. Men som ni hör så, det är på gång och vi saknar er.